Vad är det för någon? Ge dig en till. Han är vid hejbals, han är vid hejbals. Är du som Lotta? Han smokade den andra snubben. Ja, jag tror det. Nej. Vita tält längst bort. Han har inte gått. Jo, han går förbi nu. Jag sätter good shots. Han springer. Jag tror han är i huset, ja. Dödskav här. Ja. Var du steppa? Aj, han är där! P6, hjälp! Släng din nade, bror! Snubben är sitt... Han sitter där med... Han sitter, du vet, i badrummet. Så... Här! In i det fönstret där. Man kanske rör sig då. Nice, Anton! What the hell? Chilla. Ha ha ha!